maschera ut sig. Det är det vi vill gestalta här. Vi börjar resan i alla fall i Tjureda socken, närmare bestämt Polk. Det ligger utanför Växjö där jag kommer ifrån. Där fanns det en dräng som hette Gustav för mer än 100 år sedan som drömde sig bort till Amerika och var med om ett stort äventyr. Och det är det Amerika-resan som handlar om. Och nu så jag kör igång så får vi se vad som händer. Jag är på väg. Han har precis kommit hem från åken där den här dagen och har slipit ut sig hemskt. Nu har jag varit på åken 6 timmar utan mat. Jag har så ont i hela kroppen, men nu är det klart. I Sverige måste ringa och slita som en hund. Jag harvar så och blöjer och får inte en lugn stund. Men snart så tar jag båten och åker till Amerika. Där finns det inga slavjobb, där kan ringarna ha det kvar. Tog sig till Amerika. Och de tog ju den här långa resan, var flera månader över med Atlantångare. Och då pratade jag lite med barnen om skillnaden naturligtvis med hur man reste då och hur det är nu. Men kanske också på att man var på väg till något helt nytt. Man visste ingenting om hur det skulle bli. Man hade hört massa rykten och sådär. Och att det kan vara liknande och så som det kan vara idag för en del människor. Men Gustav, han skaffar sig en biljett på den där Atlantången. Och så blir han en av de här emigranterna. Så jag försöker ta upp lite ord, du vet, som man behöver kunna. Nej, behöver man kunna husbon och emigranter och palt och sådana saker. Småländska. Och lite gärna om hur det var på resan över. Det här är en emigrantvisa då. På 1800-talet, 100 år sedan snart,
var Sverige ganska fattigt. Ja, man hade ingen mat. Man plöjde på sin åker för man ville göra mjöl. Men allting bara vissnade, ja, man kallade sig mjöl. Och i Småland där jag kommer ifrån var det riktigt svårt. Ja, bönderna de svettade så arbetade så hårt. Då var det någon som läste något och gissade vad hon sa. Vi packar våran väskor och vi ska till USA. Vad skulle man då göra när allting gick så snett? Vad skulle man då göra när inget kändes rätt? Sen så steg de på det största skett hur någonsin sett. Där står de nu högt upp på det. Och när de tittar ner, ja då tänker de, du ser inte Sverige på din ben. Och resan över havet, hur många den var så. De åkte ju på vitten och kom fram när det var vår. Och land i sikte ropan av dem och så sprang de ut. Då såg de trötta vänner. Föreställningen brukar ändå köras i klasser så utan ström och sådär. Det brukar höras ganska bra från den här plåtgitarren. Och Gustav kommer fram till Amerika och hela resan går ut på att Gustav ska ta sig från Småland ner till Louisiana nere i södra USA. Och när han kommer fram till New York så pratar jag och barnen oftast om hur de vet något om New York. De vet oftast jättemycket om New York. Och hur stort det är där och vad som finns där. Men framförallt pratar vi om språket. Vi pratar om engelskan. Och då är det naturligtvis så att vi idag kan så mycket engelska. Och på den tiden kunde man ingenting. Och Gustav kunde ingen engelska alls, naturligtvis. Utan han tänkte ju som så många andra att det löser sig när jag kommer dit och då börjar man nog prata engelska ju, man bara farten. Eller så. Ungefär som jag brukar tänka att hur kommer det sig att man har japan, en liten japanska tv för att det borde vara japanska program i dem då. Jag vet inte om det kanske inte var likhet. Men så tänkte jag, och så tror jag Gustav tänkte också. Men barnen vet ju att så är det inte, man måste ju träna på engelska så. Och berättelsen i stort sett går ju ut på det här att man kan klara jättemycket om man då bara får någon som säger att det kommer att bli cool, liksom att det kommer att funka. Och Gustav han träffar en sån i New York, en snubbe som säger att det där löser sig. Man lär sig efterhand. Så ta det cool. Och det är det som kanske behövs för att Gustav ska känna att
det här ska bli det där äventyret ändå. Det ska inte bara bli en flykt någonstans. Det ska bli någon ny grej. Och då träffar han den här snubben i New York som säger, ta det coolt, Boogie. Och den går så här. Ja, ni står till och med i detta land. Och människorna har snackat på ett språk jag inte kan och säga, ta det cool kompis. Ta det cool kompis. Ta det cool kompis. Det här är en ta det cool blues. Ja, vad händer om jag inte hittar dit jag ska? Och jag vågar och inte fattar vad han sa. Jag säger, ta det cool kompis. Ta det cool kompis. Ta det cool kompis. Det här är en ta det cool. Då ger han sig iväg på en jullånga färd ner söderut. Och historien kan berätta och avslutas med att han är i Louisianas träskmarker i en riktig knipa faktiskt, nära ett alligatorgap. Vi är räddade av en sån här Cajun-prinsessa, Emma. En riktig rövarprinsessa där nere. Och som vill ha med honom i hans rövarband. Men tillsammans kommer de fram till, och det är väl det som är sensmoralen i berättelsen, att rövarband kanske man ska ha. Man kanske ska ha något annat band. Så på slutet så har vi ett rockband, jag och barnen, ihop. Som en liten fin grej. Och det är Amerika-resa. Tack ska ni ha för min lyssning.